Jag var på besök hos en kompis. På den tiden så bodde jag i en sunkig liten etta i Örebro. Så då passade det jättebra att han säger till mig, jag har hittat ett hus till dig. Och då var det kronofogden, exekutiv auktion. Problemet var att auktionen var dagen efter. Jag var lite skakig då, för jag hade inte sett huset. Så att det, och det känns lite svettigt då liksom. Och de frågade, är det någon som har ett bud? 84 000 säger jag. Så jag fick det på 84 000 och så har jag bott här sedan dess. Och ja, renoverat och fixat. Det lär ju vara mitt mest spontana köp absolut det här. Ingen hade varit här på 2 år. Dörren, den var ju inte ens låst, liksom den, någon hade brytit upp den. Och med krossade fönster och sånt så var det ju jättefuktigt här inne då. Tur som var då, så hade jag med mig min kompis, han som hade tipsat om huset. Så vi skämtade till det lite och sånt. Och jag tror att det kanske underlättade en hel del också till att jag kände att det här är möjligt, liksom. Det går att fixa. Liksom. Idag så håller jag på att göra klar fasaden, så ska det målas helt enkelt då. Jag tycker det är jättekul. Om man köper ett hus för 84 000 så känner man en frihet liksom. Jag känner att jag kan göra precis som jag vill, så det tycker jag om. Jag handlar på Byggmax för att de har allt som jag behöver. Bra grejer till ett bra pris helt enkelt. Jag har någon idé om att göra allting själv. Jag får en idé och då går jag igång liksom på den nästan omedelbart då. Så jag tror att det är lite typiskt. Ja. När jag känner att någonting är liksom, det är just nu det här lever, så måste jag gripa det och så gå in i det på något sätt, tror jag. Samuel, han är en livsnjutare som gillar att ta det i sin egen takt liksom. Jag tror det var Samuels idé, han vill ha en koja. Och Han vill ju ofta ha olika grejer, alltså allt ifrån hemliga luckor och sånt. Men det här var ju faktiskt någonting som vi skulle kunna genomföra. Och det var kul. Jag har också önskat mig en träkoja. Så jätteroligt att vi fick ihop den.